Nu filmar jag. Det blir ingen bra med. Där flög den. Varje gång som jag sjunger fel, då det kan ju vara så lite... Hallå! Ser det bra ut då? Jag testar. Ja, kör. Spring! Oj! Japp. Spring. 1. Okej. 1, 2, 3. Tvätta kostymen och skjortan min är stryk. Jag tänker såhär, en scen, kom lite närmare så får se vad jag gör. Jag tänker såhär, bara, vi tar närbild och jag bara okej. Fixar taket, ja.